Äntligen har svenska fjärdeklassares läsförståelse förbättrats enligt den nya så kallade Pearls-undersökningen. Men hur gör vi då för att bibehålla den positiva trenden? Hur inspirerar vi våra små till läsning? Steg ett är såklart att ha böcker nära till hands. Alltså det viktigaste är att barn får tillgång till böcker. Och då handlar det om att man ska komma till biblioteket, ett alternativ. Man kan ju köpa böcker, hitta på loppis och sådär, men det viktiga är att det finns böcker så att barnen kan undersöka böcker när de är riktigt små, kanske börja med att bita och bära och sådär. När barnen är små ska man såklart läsa för dem, eller rättare sagt med dem. Vad är skillnaden egentligen? När man läser med sitt barn, det är precis då som man låter barnet komma in och reflektera. Det som jag pratade om förut, att man samtalar kring bilden. Det är inte bara det här som förr i tiden man kanske, ja, barnet satt tyst och så läste du som förälder för ditt barn. Och sen så hände inget mer liksom. Men nu så kan man antingen samtidigt som man läser prata sig igenom boken, eller också så tar man ett snackis liksom efter att man har läst boken och att samtalet kommer då. Och så var det här med att föregå med gott exempel. Greppa gärna en bok själva, föräldrar. Barn gör som vuxna gör, inte som de säger. Utan om du läser så läser, kommer dina barn med större sannolikhet att läsa. Om jag bara sitter och kollar min telefon, vad gör de då? Ja, kommer de att titta sin telefon också.